Det fanns ett sånt mörker i det huset. Det hände så mycket. Och när vi gick ut och träffade folk så höll vi upp en fasad. Folk anade ingenting om vad som pågick i huset. Jag hade en lycklig barndom fram till jag var 13 år. Då förändrades allt. Min mamma var så ung när hon fick mig, bara 17 år. Vi var flera syskon. De andra flyttade ut och jag blev ensam kvar och tog hand om mamma. Jag borde prata med någon vuxen tidigare. Då kanske jag hade sluppit uppleva alla de här sakerna. När jag var 16 så flyttade jag ut och mamma stannade kvar. Misshandeln fortsatte. Och jag var den hon ringde till. Det spelade ingen roll när på dygnet hon ringde, så åkte jag dit och tog hand om henne. En varm och solig dag tog mamma med mig till ett växthus. Vi köpte växter och blommor. Det var så fint. Det är det starkaste, fina minnet som jag har.